Sveriges största rockband genom tiderna, Europe, fyller 30. Grattis! Tack så mycket. Hur känns det att fylla 30? Torra bakom öronen äntligen, känns det som det. Det tog lite tid. Ja, verkligen. Det har varit med en lång resa, men mycket kul. Mycket kul. Och, ja. Men för dig började du redan 78 med bandet Force. Ja, som senare bytte namn till Europe och vann Rock-SM 1982. Vad minns du av det? 82, 18-19 bast och fick en chans att spela våra låtar för en större publik. Det var en stor rockbandstävling. Vi vann och första pris var att spela in en platta. Det kändes som att folk där ute var redo för en rockplatta. Det hade börjat redan i England. Liksom. Är det här vi ser nu? Ja, visst. Det är nog 82 år där. Jag kan lyssna lite också. Hur togs det här emot då när det kom då 82? Det var, du kanske som outsider såg det, men kidsen verkade de gillade vår första platta. Det var någonting som hände. Det var revolutionerande. Det fanns ju inga svenska band som sjöng på engelska, spelade hårdrock och sålde plattor på den här tiden. Så att Europes första platta, det var ju revolutionerande. Ja, men ni pratar om att kidsen gillade, gjorde alla det? Föräldrarna hatar givetvis, men så ska det ju vara när det handlar om rock'n'roll och hårdrock. Vi hade fått lite nej från skivbolag. Vi hade lite långt hår, vi spelade lite högt. Så det här var en väg att gå vidare för oss. För vi hade redan fått nej från vissa skivbolag. Sjung på svenska, klipp håret, sådana där grejer liksom. Men här vann vi, första pris var att spela in en platta. Så in i studion, spela in de här låtarna vi har harvat några år och, i replokalen. Och vi fick en chans och vi tog den. 83 kom då första plattan för Europe för 30 år sedan. Men 86 var ändå genombrottsskivan The Final Countdown. Ni toppade listorna i 26 länder då. Och för den som inte kommer ihåg titellåten, här är den. Har det hänt någon gång att ni har hoppat över den vid någon? Vi försökte en gång faktiskt. Vi bestämde oss för att inte spela den när vi skulle uppträda på Download i England för ett par år sedan. Var det. Ja. Vad hände då? Det var liksom någon form av vidskepelse eller någonting hände, men vi missade det gigget. Vi kom för sent. Det var mycket trafik, det var många andra anledningar. Men just det gigget vi bestämde att inte spela Final Countdown blev inställt. Så vi har gett upp den idén. Ja. Folk vill höra den. Ja, nej, men vi tycker om att spela den live. Den är gjord för kommunikation med oss och publiken. Hur ofta repar ni den då? Nej, vi behöver inte repa. Det blir rep när man står på scen och spelar. Okay. Nu är det alltså 30 år sedan första skivan. Hur skulle ni själva beskriva resan därifrån när ni liksom breakade stort 86 fram till idag? It's been a rock and roller coaster. Ja, upp och ner. Upp och ner kan man säga. Ja, vi har gått igenom det mesta. Men vi har varit kompisar sedan vi var tonåringar. Men det har varit många kriser på vägen också. Folk som har hoppat av. Vi träffade ju band redan tidigt som Iron Maiden som gav oss lite råd och sådär. De sa det kommer bli lite bumpy för att crewmedlemmar och bandmedlemmar, det hade de fått erfara redan, att de kommer gå ut och in. Så vi fick förvarningar redan tidigt. Men vi har gått igenom en hel del prylar. Så att när vi stod där på Sweden Rock tidigare i år och gjorde den här konserten så kändes det så underbart att vi har kommit så långt. Så att snart 10 plattor. För att prata om Dalarna då. Jag menar, det var ju ett tag där då ni höll på att komma utanför ramen. Inte så intressanta längre. Sen var det ekonomiska problem och bandmedlemmar som hoppar av och så vidare. Vad var värst av allt det här när ni var nere för räkning där? Ja, det var en period på 90-talet då det låg nere. Några fick, det var lite vanligt. Ner på jorden med en duns liksom. Alltså en av de svåraste uppvaknarna, det var väl just där i början på 90-talet när grungen kom och slog in. Hela andra hälften av 80-talet, det hade ju varit skivbolagets stora satsning så att säga. Sen kommer då Nirvana och slår hål på hela 80-talsmyten och blir den nya guldkalven och vi ser liksom att skivbolaget börjar blicka åt en annan genre. Allt seglar ifrån er. Ja, precis. Så att det var ju lite, helt plötsligt började man känna sig, oj, är vi döda? Trodde ni på en återkomst då? Ja, det låg i bakhuvudet hela tiden. Jag tror du och Mick kom och hälsade på mig i breaket, där kommer jag ihåg.
Jag pratade med John Norum mycket på telefonen. Han bodde i LA, gjorde soloplattor och jag gjorde soloplattor. Men det låg någonting och malde i huvudet liksom, att det kommer hända igen. Och sen efter det långa breaket så 2004 så... Eller 2003 träffades vi i Mick, keyboardistens lägenhet och hade ett möte. Och då kom vi fram till att vi gör det här långsiktigt. Vi gör många plattor igen. Vi bygger upp en relation med media och fans igen. Inte bara casha in på någon reunion-turné, utan och nu är vi här. Och som du säger, på Sweden Rock i somras då var det ju allt från 15 till 65-åringar i publiken. Ni fick även då lysande recensioner. Ja. Det har ni inte varit bortskämda med. Nej, vi har haft våra förhållanden med media och i Sverige så har varit upp och ner. Men idag verkar det okej. Och vilken känsla att få bra recensioner också på ett sånt viktigt gig. Här kan vi lyssna in lite också från Sweden Rock i somras. Vad tror ni det beror på att ni har lyckats få en sån bra comeback? Är det er eller är det hårdrocken, 80-talet, som lever än, pulserar i ådrorna hos många? Jag tror att det är helt... Absolut i första hand är det ju låtarnas kvalitet. Och att bandet är ett fantastiskt bra liveband. Vi såg på scen och levererar en show som är out of this world. Men det är där man måste vara idag för att kunna överleva som artist. Du måste kunna stå på scen och leverera en show som är övertygande. Du måste ha låtarna som verkligen fäster i publiken. Och Europe har det här och därför tror jag att vi till slut har kommit fram. Folk har insett att Europe är ett band att räkna med i den långa loppet. Och det började redan när ni var 18 och nu är ni vad? Så där 25 runt, ja, lite kanske äldre. Nu är det 30-årsjubileum här. Tror ni att vi kommer att sitta och intervjua er om 30 år och säga grattis Europe 60? 30 år till, ja, då är vi Då har vi ingen hörsel kvar förvisso. Men, runt 80 bast, det skulle kunna gå. Ja, varför inte? Det är bara att kolla på band, våra förebilder, Aerosmith, Deep Purple, Black Sabbath. Alla de här gubbarna är ju 70-årsåldern idag. Så att, ja. Det finns en chans. Okay. Ingen final countdown än alltså? Nej, vi kör vidare. Okej. Jag vill tempa Stian Haugland. Vi ses om 30 år då. Okay. Välkomna tillbaka. Tack. Tack för att ni kom.